Hej, vi står här. Fortfarande det framför regeringen. Självklart vaktarna kommer och säger till oss, alltså vi får inte stå här. Det är för många. Och jag meddelade att det står ingenstans att vi får inte stå här. Men i deras lag, sa han, står det. Men då sa jag okej. Ingen av dessa myndigheterna har följt lagen. Så jag tänker inte följa lagen idag heller. Så jag står här och jag kräver efter mina rättigheter. Ändå vad vi än gör, inte gör, du används mot oss. Du straffas vi. Så ja, jag står här och går inte härifrån. Så om ni vill komma och ta mig eller de andra härifrån, så gör det. Jag väntar på Zeynep att hon kommer ut härifrån. Jag har till och med mina skyltar i deras fönster. Är det här lagbrott? Okej, jag accepterar lagbrott. För att jag behandlar folk hur de behandlar mig. Jag behandlar myndigheterna hur de behandlat mig. De har kränkt oss. De har diskriminerat. De har alltså, vi har utsatt övergrepp. Vi har blivit olaga smutskasta. Olaga falska angivelse. Olaga falska tillvistelse. Domaren har aldrig gått efter fakta eller bevis. Domaren har bara utgått efter vad tjänstemannens uppgifter att säga. Eftersom tjänstemannen alltid mer trovärdig än den drabbade. Så rättssystemet i Sverige är allvarligt, allvarligt misslyckat. Så ingen av oss har haft rättigheter att bli hörda eller rättigheter att sitta och berätta. Ja, det är skandal i Sverige. Det är därför vi alla, det är därför vi blir tystade på alla sätt, eftersom de vill blunda. Jag vill ha tillbaka min son. Ja, och du har rätt. Du har all dina rättigheter. Sverige har inte rätt att ta din son ifrån bara för att han blev sjuk. Du ska han straffas istället. Alltså det är facit på misslyckat Sverige samhälle. Misslyckat rättssystem. Alltså det här är allvarligt. Det här är allvarligt systemfel. Och därför alla blundar för det. Det här borde inte hända. Vad Sverige gör idag, det strider mot alla lagar och regler och strider mot alla grundläggande mänskliga rättigheternas lag. Så där får inte hända. Det här får inte hända i det här vackra samhället, bildvackra Sverige. Ni ger oss våra rättigheter och friheter, men ni tar det från oss. Ni styr vårt liv. Vi får inte ens öppna käften. Då är vi anklagade. Så vi alla de här anhöriga, som om ni kallar det för brott, så enda våra brott som vi pågår, som ni kallar det för brott, det är vi vill ha våra kära och näras rättigheter och bästa. Det enda. Så om det här är brott i Sverige, att jag kräver efter att träffa min mamma, eller en pappa och mamma frågar efter att träffa sina barn. Är det här brott i Sverige? Så det tyder att facit på misslyckat svensk rättssystem. Så det här borde ändras. Sveriges riktiga bild borde visas till hela världen. Sverige är inte den demokratiska landen. Sverige styr vårt liv. Sverige separerar våra kära och nära. Sverige kidnappar våra barn och äldre och försvarslösa och handikappa. Istället för Sverige skulle hjälpa oss när vi behöver hjälp. Nej, olyckligtvis, vi bor på ett land som är diktator. Men namnet är demokrati. Och vi har inte, ingen av oss har sett demokrati. Ingen. Jag vet inte ens vad demokrati. Hur kan de definiera demokratin när vi har inte ens rätt? Alltså vi har inte ens rätt, vad är jag? Vi har inte ens rätt att bli frustrerade. Vi har inte ens rätt att säga vad vi tycker. Är detta demokratin? Alltså kan ni veta, vi får inte ens vara ledsna. De har tagit all våra mänskliga rättigheter.
Och till och med de har tagit rätten från att vi blir frustrerade eller ledsna. Då är vi stämplade med allt möjligt. Då användes mot oss. Så tänk er, vi alla här, våra mänskliga rättigheter har grovt kränkt av Sveriges politiker, av Sveriges lagstiftningen. De sitter där, de gör ingenting. Och det värsta korruption i Sverige. Korruptionen är så stort att den har sträckt sig till IVO och till GIO. Så tänk dig, hur ska man anmäla till IVO eller GIO om de är myndigheterna? IVO, jag är närmaste anhörig 100% oavsett dina lag, att jag är anhörig för min mamma. Och jag har rätt att anmäla missförhållande, IVO. Vem som helst kan anmäla missförhållande. Men IVO bedömde, eftersom det korruption har sträckt till IVO, bedömde att jag är inte behörig. Deras beslut var bara avslag när jag anmälde min mammas totala kroppsskada. Att jag är inte behörig och anmäla missförhållande. Kan ni fatta det här sant i Sverige? Jag har den här beslutet på min TikTok. Ni kan titta på den. Och sen Sveriges domstolar. Alltså vilken, hej. Vilken rättigheter. Wallahi, yani aishin bashin sawi. Vilken rättigheter har vi? Jag vill bara veta. Vi borde få stöd. Till exempel, jag som anhörig. Det finns center för anhöriga. Men var är de? Sverige ger dig lagen på papper, men underifrån den tar allt ifrån dig. Så vi här, alla, är laglösa, trygghetslösa, alltså rättighetslösa. Vi har inget. Och vi alla här, vi har ett gemensamt ämne som är stämplat av de här maktmissbrukarna. Att vi är psykopater. Självklart, du är ett vapen för dem. Att ingen myndighet ska tro på oss. Du är vi stämplat psykopater. Men detta är lagbrott. Detta är falska angivelse. Falska tillvistelse. Så alla dessa myndigheterna har gjort sig skyldiga till allvarliga brott. Men de straffas inte. Absolut inte. Det är vi som straffas för deras brott. Är det här rättvist samhälle? Är det här demokrati? Är detta kallas för alltså ett säkert samhälle? Jag säger inget. Är domstolarna, utvalda domaren, är detta inte jäv? När en domaren, eller orättvis beslut, orättvis dom, när en domaren utgår ifrån falska uppgifter? Sverige, ni behöver omskola er. Och er lag. Faktiskt det är inte fel på lagen som sagt. Det är lagen okej. Okay, men det är felet på de här tjänstemannarna. Alltså maktmissbrukarna. Som utnyttjar lagen för sina bästa. Och ingen hittills har följt lagen. Oj, Zainab är här. Han bara, men så säger de att föräldrarna vill inte ha hjälp åt dem. Och då har jag sagt det, att det här händer i flera kommuner. Men man, vi har bett om hjälp och stöd till familjer i månader, år. Men de beviljar inte de här små föräldrarutbildningarna. Och de är inte ens, alltså de här föräldrarutbildningarna som socialtjänsten inte vill ge till föräldrarna som de ber och bönar om. Så beklarar det också att idag är det nämligen så här att det finns föreningar som har börjat ge föräldrarutbildningar via länk. Tänk dig att kommunen godkänner inte föräldrautbildningarna till föräldrarna, utan det är föreningar via länk som ger de här föräldrarna de utbildningar. Så det finns inte ens den hjälpen att få utav socialtjänsten, och det blev han ju också väldigt överraskad av. Så vi har gått igenom mycket, ja, och verkligen. Även placeringar och även, och det var bra att vi lyfte upp, för det hela tiden pratas om barnets bästa och skyddet i familjehemmet. Men det var bra att vi behöver ta upp barnets bästa och föräldrar där också. Exakt. Och vi kommer fortsätta, vi kommer driva det. Vi väntar och ser vad händer här. Men vi har sagt det också att vi kommer inte stanna här. Vi kommer kämpa oss in till Europaparlamentet. Vi kämpar nu.